Hello and welcome to the Swedish Linguist YouTube channel. And I've been wanting to do this video for a while now, but things got in the way. But here it is, the 5 most common mistakes that people do when they speak Swedish. And I will do this in Swedish, and I will put subtitles in case you're not really advanced yet. And if you enjoy my work, if you think it's bringing value to your life, you can subscribe to the channel, and that way you will also not miss out on any new videos that I put out, because this year I'm planning to make a lot of videos. Så, hoppas ni har haft ett skönt nyår och en härlig jul. Jag har definitivt haft det och jag är taggad på det nya året. Hoppas ni också är det. Här kommer de 5 vanligaste misstagen som folk gör när de pratar svenska. Och nummer 1 är att säga känner istället för känner till. Så om du vill säga till exempel I know my brother, då säger du jag känner min bror. Men om du vill säga till exempel do you know the king, säger du då känner du kungen? Nej. För känner betyder att du känner någon personligen. Du har träffat den personen, du kanske är vän med den personen, ni är åtminstone bekanta eller har träffats. Så om du vill prata om någon eller något som du inte har träffat personligen, då måste du säga känner till. Till exempel jag känner till Arnold Schwarzenegger, eller känner du till Metallica, eller känner du till serien Solsidan. Så känner, du känner någon personligen, känner till, du vet om deras existens. Det finns faktiskt 4 olika verb på svenska som alla kan översättas till to know på engelska, och jag har gjort en separat video om det och jag länkar till det här nere. Och nummer 2, det är att säga ska istället för kommer att. Så många lär sig att man säger ska när man pratar om framtiden. Om vi tar ett exempel. Jag ska titta på en film. I'm going to watch a movie. Det är helt rätt. Men om du vill säga till exempel I'm gonna be late, säger du då jag ska bli sen? Nej. För ska, det betyder att du har en intention med något. Så om du säger jag ska bli sen, då betyder det att det är din intention att bli sen, vilket är lite märkligt. Så när du pratar om okontrollerad framtid och konsekvenser, då använder du kommer att. Till exempel, om du går ut i kylan kommer du att bli sjuk. Eller jag kommer inte få godkänt på provet. Eller jag kommer att bli sen. Okontrollerad framtid och konsekvenser. Och detta förklarar jag också närmare i en annan separat video, och jag länkar till den också här nedanför. Så kolla in den också. Nummer 3. Åker och går. Så om du vill säga I'm going to Spain on Sunday, säger du då jag ska gå till Spanien på söndag? Nej. Jag går betyder I walk. Gå betyder att du använder dina fötter. Om du använder ett fordon, till exempel bil, tåg, buss, flygplan, vad det nu kan vara, då säger du åker. Så det är inte så vanligt att gå till andra länder, eftersom oftast så använder man ett fordon. Så du säger jag ska åka till Spanien på söndag. Du kan också säga jag åker till Spanien på söndag, eller bara jag ska till Spanien på söndag. Men åker, fordon, gå, fötter, alltså walk. Nummer 4. Tycker och tror. Och det här tycker många är ganska svårt.
eftersom på engelska blir båda de här verben think. Men på svenska finns det en stor skillnad mellan de här två verben. Och vi kan ta några exempel. Till exempel om du vill säga I think Sweden is gonna win the game. Vad säger du då? Jag tycker att Sverige kommer att vinna matchen. Nej, det är fel. Om du vill säga I think my house looks nice. Säger du då jag tror att mitt hus är fint? Nej. Okej, jag ska förklara lite kort. Tycker är din personliga åsikt. När du säger jag tycker, då pratar du om din subjektiva åsikt. Till exempel, jag tyckte att filmen var bra. Det är min åsikt att filmen var bra. Eller jag tycker att öl är gott. Alltså min åsikt, min subjektiva åsikt. Så alltså, jag tycker att mitt hus är fint. Tror handlar om osäkerhet. Så när du till exempel inte vet något. Till exempel, jag tror att det kommer regna ikväll. Du vet inte. Du kan inte ha en subjektiv åsikt om det. Utan du tror att det kommer regna. Så alltså, jag tror att Sverige kommer vinna. För att du vet inte om Sverige kommer vinna, utan du gissar, alltså du tror. Och för att ytterligare komplicera detta så finns det ett tredje verb som också översätts som think på engelska. Och det är tänker. Och jag har en separat video där jag förklarar skillnaden mellan alla de här tre verben. Och jag länkar såklart till den också här nere. Och den sista, nummer 5, är vad som kallas för V2-ordföljd. Och det handlar om att när man ger information om till exempel när, var eller hur eller varför i början av meningen, då byter man plats på verb och subjekt. Så jag ska demonstrera med 2 meningar. När du på engelska säger I'm going home tomorrow, då händer ingenting nytt på svenska. Jag åker hem imorgon. Men om du säger tomorrow I go home, alltså du anger tidpunkt i början av meningen, då blir det på svenska imorgon åker jag hem. Ett annat exempel, en vanlig mening, det är kallt. I Sverige är det kallt. Så du anger informationen i början. Var är det kallt? Var är det kallt? I Sverige är det kallt. Jag kommer att göra en separat video om det här också. Så prenumerera på kanalen så att du får se exakt när den kommer ut också. Och det var alla 5. Jag hoppas att det har varit hjälpsamt. Och jag planerar att göra en uppföljning på detta, en del 2. Så håll utkik efter det också. Och glöm inte att kolla in min hemsida också. Där kan ni hitta massa olika resurser för svenska studier. Till exempel min podcast på enkel svenska. Där kan ni också donera pengar om ni skulle vilja. Och ja, tack för att ni har tittat, så ses vi nästa gång. Ha det gött!